En gång tunnel i Solna utanför Stockholm är vattenfylld efter en stor vattenläcka. Enligt polisen forsar vatten ur en brunn, något som skapar kaos och stoppar trafiken. Räddningstjänst, polis och kommunpersonal kämpar för att stoppa den stora läckan. En av polisens patruller körde rakt in i vattenmassorna. Det var vid 18.30-tiden som larmet kom om vattenläckan. Vatten ska även ha börjat läcka ner i ett garage och fastigheter. Man leder nu om trafik och bland annat busstrafiken påverkas av vattenläckan.